4106 jämför andelen av flickor, flickorna som var över 50 cm och andelen av pojkarna som var över 50 cm. Andelen av alla barn som var över 50 cm. Okay. Kommentera resultatet. Jag har förberett lite här. Jag har gjort uppriktning redan. Och sen jag har också förberett, om ni tittar här så har jag såna räknesätt redan. Så här är frequency Här dividerar jag med 17, så vi tittar på här nu då. Pojke som är nå no och 41 det är ingen. Så vi är 4, fyra, 5, fem, ett, ett, 3. tre. Nu 17 och för flicka vi har två där. 4 där också. 4 där. 2 2 1 0 0. Och jag har problem där. Det ska vara 100% också. Eh, vi får se om vi kan hitta här. E Ja, ah, okej. Okay. Det här är fel. Eh, det ska vara 15 bara. Så, ctrl C. så får vi 100% där också. Eh, relativ frekvens, som ni ser här, 2 flickor är 13,3%. Det här, ser ni här uppe hur jag räknade. Alltså 2 i 3 2 dividerar med 15, 15 stycken är det multiplicerat med 100 så får vi procent då. Totalt är det 100% så här. Här är min totala. Så har jag räknat den, Pausa och räkna och hitta de siffrorna som jag har. Och hela den här, alltså den plus den är 32. Som ni kan se nu är att uh, yeah. om man tittar bara från 51 till 55 så har jag 70, 59 är det. Och i i flickorna så är det bara 33% Om man tittar på deras medelvärde då så har jag 51,96 eller 52% som jag gör här nu. Om vi tittar på den som vi har haft innan. Här har vi så har vi om man räknar 7, 7 plus 3 plus 2 plus 2 plus uh, uh, 3 vad blir det? 17 dividerat med om jag räknar 17 dividerat med 32 så får jag 53 procent. 0,53 uh, Varför är de inte lika? Uh, titta här. 52 varför får de inte lika? Jo, därför att Istället av, därför att andelen flickor som är mer än 50 eh, cm är så liten, så om man dividerar den plus den, dividerar med två som jag gjorde här, så får jag 52. Därför att det inte lika eh, än att, att om man adderar allihopa som vi har gjort här då adderar all, allihopa tillsammans dividerat med hur många 32 eh, hur många är de som är 32 så ser ni att det är mer balanserat därför att man har lagt alla man har räknat varenda om man ser så. Ja, uh, yeah. det är därför man får 53 här.